Jo, kör. Orkar du inte? Du som kör flera timmar hemma ju. Kör klart den här banan bara. Ja. Snyggt. Nej, du behöver inte mer sen. Ja. What do you think? Were you surprised? Now try hopping up. This will be weird, but press me on your abs. It's Mr. Upper Body left and right. Snyggt, Dylan. Level 30. Nej, 29 var det innan. Gula monster. Tur att du har den där som är så stark då, som snurrar från sida till sida. Nej. Har du inte den? Nej. Nähä. Jag bröt ut den. Aha, okej. Okay. Men nu är det ju fler monster. Då skulle du vilja ha någonting som träffar flera monster, eller hur? Ja, men du vill ju ha någonting som träffar fler monster. Eftersom det är fler monster. Nej, den träffar också bara en. Gå mer åt sidan. Den träffar också bara en till åt sidan. Nej, du har bara grejer som träffar en. Så ja, då får du ta vilken du vill då. Ja. Snyggt, Dylan. Oj! Nu såg du att den gjorde 80 grader. Ja, den var stark den. Den där är också 80 grader. Den där är stark. Den gjorde 90. Den åt sidan. Den. Den har 90. Så ja. Men du ska hålla upp och snurra, Dylan. Jaha, du är fuskis lite. Åh, var försiktig! Snyggt. Du får hålla in två gånger. Den är jätte... Ja. Ja, det går bra, det går bra. Snyggt, Dylan. Ja! Du behövde bara göra en. Snyggt! Ja, där också. Jag sa ju att vi var den där.
Snart är du nog klar med banan, Dylan. Snyggt. Ja, lite monster till bara. Ja, alla träffar en så tar honom bara. Du ska böja kroppen, Dylan, inte bara armarna. Så ja. Och så tillbaka. Fyra gånger måste du hålla i nu. Kommer du orka det? Du behöver inte. Du behöver inte ta den ännu. Den gula. Ja, vad gör den då? Kolla vad den gula. Gå till den gula då. Ja, det har okej. Okay, visst, det hade inte behövt det, men okej. Okay. Backa ut. Snyggt, Dylan. Ja. Slightly squeeze.
Ta den stark, den där är jättestark. Det är den starkaste, den röda där är den starkaste du har. Så ja. Så håll den stilla. Nej, upp lite till. Så håll den. Håll den stilla där. Så. Och är nästan död. En gång till så vinner du. Ta någon bara, inte den, den är svag. Den där är ganska stark till exempel. Ja. Snyggt. Och sen victory posen då, Dylan. That was a great run. Now turn your exercise into experience points with a victory pose. Charge your sweat power, but don't over release.